Här träffar ni slagverkaren Fernando Massino och sångaren Tanja Vaira. De kommer båda från Sydamerika och de har tillsammans utvecklat denna föreställningen med utgångspunkt i de två populära produktionerna Trumattack och Rösträtt. Här får barnen fördjupa sig i att spela på olika instrument och sjunga på en och samma gång. Det här är en helt färsk föreställning. Det är musik från Sydamerika. Och eftersom både jag och Fernando har rötter där så får barnen följa med på en resa till Argentina och Bolivia. Och lyssna på olika rytmer därifrån. Men vad ska du lägga i korgen? Jag kan lägga in skidman. Åh! Kolla här. Ja. Wow, men nu har vi ju en sång. Ja, vi har Bumkanasta sång. Wow. Bumkanasta, Bumkanasta, la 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 la. Vi vill att barnen ska ha kul i musiken och känna sång och rytmglädje. Och på så sätt tro på sig själva i musiken. Händerna de har bildat orkester, de ska spela nu. Laila la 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 laila la. Det som vi vill att barnen ska få med sig är att musiken är ett sätt att leka med röst och rytmer. Och att genom det så finns det inget fel och rätt. Utan man får vara precis som man vill och låta precis som man vill. Bjällrorna de har bildat orkester, de ska spela sen. Bjällrorna de har bildat orkester, de ska spela nu. Laila la laila la laila la laila la laila la laila la. Laila la laila la laila la laila la laila la laila la. Laila la laila la laila la laila la laila la laila la. Laila la laila la laila la laila la laila la laila la. Laila la laila la laila.